Ge honom en stor applåd och låt honom vara känd. Hjärtligt välkommen. Du får säga några ord. Tack så mycket. Ja, men mitt namn är Tony Garabit som sagt, och jag är från Syrien, född i Syrien, uppväxt i Libanon, och halv armenier och halv syrian. Och är det många som är från Mellanöstern här eller? Yes, power. Amen. Och vi vill också, min fru, tack för Johannes, du. Det är nära att stå här på den här scenen, och vi beundrar er verkligen, du är en inspiration faktiskt. Och jag skrev den här låten, det är tredje gången jag står på scen, sist inför 10 000, så jag bad Gud, Gud snälla, jag vill, att det är min frimodighet, det är inte lätt att ställa sig på scen så där man sjunger bara själv för att ära Gud hemma. Och jag bad ganska mycket den veckan och förberedde mig mycket, och mycket jag är på Rollis parken där, dricker mitt kaffe och läser lite och är en figur. Så träffade jag Johannes där som kom, och jag bara, Gud har sänt dig idag till mig faktiskt, och du ska få be för mig. Det gick jättebra faktiskt att komma här inför, ja, det var 10 000 faktiskt då. Den här låten jag skrev, den heter Nazaré är jag, kristen jag. Son till Jesus från Nazaret, till svenska. Och stolt och upphöjd huvud är jag. Nazaré och kristen heter jag. Slaktad och dödad och förföljd är jag. Jag kommer att stanna kristen för att himlen är min. Typ åt det hållet. Nej, jag vill visa verkligen, det var Gud som kom med de här enkla ord att visa i den här tiden som vi lever i Mellanöstern. Och en svår tid över hela världen att det är det som händer oss, och jag är stolt kristen. Amen. Jag jobbar på, och Gud har använt mig någonting som heter fotbollsgemenskap, och jag spelar hellre fotboll än att sjunga. Men Gud har lärt. Det finns en bok jag har tagit med mig några stycken, det Nya Testamentet för fotbollsspelare. Mitt liv också står här inne, hur Gud har börjat använda mig, hur jag kom till tron, hur han rörde mitt hjärta, vittnesbörd, kända fotbollsspelare, Peter Ige och många andra. Som Walter säger, det festival, det måste vara lite skjutningar. Det känns som Mellanösterns stil faktiskt. Så under 18, varsågod och hämta 70 plus undantag. Vi behöver i den här tiden ropa så Gud hör oss. Hör våra bön till medmänniskor i Mellanöstern och hela världen. Som den pojkens ro. Gud hör. Så, nästa gång, så måste vi säga, I believe in God for a miracle service.